Designhögskolan i Umeå och är ännu inte helt klar. I vår nästa år ska bygget stå klart. Då finns bland annat en verkstad med 7 meters höjd upp till tak. Men när det gamla ställverket där isolatorerna är kvar som ett minne har den första kullen på 12 elever börjat utbildningen. Ingenting är frivilligt, allt är obligatoriskt. Och just ikväll står kroki på schemat. Det finns ingenting bättre att träna seende på än en så pass komplext, eller så komplex för, eller bild som kroppen. Med dess alla vinklar och balanser och så. Jag vill lära mig att se och kunna sen få ner saker på pappret så att det ser bra ut, så att någon annan kan förstå vad jag menar. Så, och då ingår det alltså att teckna modell också? Ja, då lär jag mig perspektiv och volymer och former. Men former ska också kunna skapas av eleverna i en svarv eller fräs på verkstaden för att bli till modeller av nya produkter. Allt går inte att visualisera på ett papper. Du måste kunna känna på formen och kunna vrida och vända på den. Och det är ett komplement till teckningar och ritningar, skisser. Designhögskolan utbildar alltså inte konstnärer utan snarare estetiska ingenjörer. Och de skolar sitt bestämt syfte. Tjäna pengar åt industrin. Hur skulle du kunna hjälpa till med det? Att skapa produkter som är bättre både för brukarna och ur estetiskt synpunkt. Man kan ju sälja mer produkter på att den är mer tilltalande eller har en bättre funktion än någon annans. Och då kan uppgiften bli att förnya friggebodens utseende. Här är några av elevernas förslag. Men en elev har tränat sedan barnsben på modellbygge. Ja, det börjar väl egentligen när man var ganska liten. Jag byggde väldigt mycket Lego förut. Det var ju ganska tacksamt att hålla på att bygga Lego. Just i och med att det är lätt att hålla på att bygga olika saker. Man kan riva och ändra. Man är ganska obegränsad på så sätt. Man byggde ju andra grejer ju äldre man var, så att säga. Det var ju mer modellbygge av det, så att säga. Men eleverna ska också kunna skissa en ny bilmodell. Och då ska det göras snabbt på cirka 5 minuter. Utbildningen är på 4 år och 3 månader. Och de första eleverna är inte klara förrän 1994. Med ett 10-årsperspektiv så kommer vi få industridesigner som etablerar sig i Umeå-trakten. På samma sätt som det har skett med arkitekter i Stockholm, Göteborg och så vidare. Om du jämför designskolan i Umeå med andra designutbildningar ute i världen, vilken betydelse får den då? Det är svårt att säga. Vi ska ju bli bäst så småningom, men det tar väl ett tag innan vi kommer dit. Vi har ju väldigt fina lokaler och det kan jag väl säga att så fina lokaler som vi har här uppe har man kanske inte på andra ställen i Sverige, och väldigt få skolor i Europa har så fina lokaler. Så det gäller ju att vi ska få utbildningen och utrustningen och innehållet i samma nivå också.